Det är 13 dagen 2023 och ute på perrongen här så har vi julgranen och det faller julesnö och det är julstämning. Här inne är det också julstämning eftersom det bara är 8 grader varmt. Normalt har jag 11 grader varmt här, men med tanke på elsituationen i år så har jag ställt ner så jag har 8 grader. Nu är det ganska så precis 10 år sedan jag gjorde mitt första videoreportage. Det var på julmarknaden i Frihamnshallen i Stockholm 2012. Och sen dess har det varit ganska många filmtillfällen här med anläggningen och i det här stationshuset. Och jag brukar göra såna här säsongsmarkeringar då, att julhälsningar och nyårshälsningar och sommaruppehåll och så vidare. Och de här grejerna, då är det alltid bra att ha en rörlig kamera. Så därför har jag då passat på nu när Dogma Anna är hemma och gör ett reportage. I vanliga fall så har jag ju ingenting på golvet här inne, för jag vill ju ha en fri yta när jag har besökare. Det ska vara besöksvänligt och visningsbart. Men nu har jag, som ni ser här, två avställningsbord med fibergräs och allehanda sån där woodland, ludd och blomster och grejer. Jag har ju redovisat arbetet med den här anläggningen sedan 2009 då på nätet och med filmer och så. Men inget år har jag fått så lite gjort som under året 2022. Och vad är det då som har stulit tid? Jo, det är det här Säljströmsprojektet när Bengt och jag håller på att redigera gamla svartvita filmer. Och så har vi det här projektet med MJ-inspektionen flyger i luften, videoprojektet som jag gjorde i somras. Men en grej jag gjorde i våras, det var att jag tillverkade ett antal såna här genomskinliga träd, va? Enligt Janne Gisbergs modell. Mot slutet av 2022 fick jag lite panik. Jag tyckte jag hade gjort så lite, så då beslutade jag för att göra klar den här Marcusbo-modulen här. Och det kan man ju säga då, den är ju inte stor. Och med tanke på hur mycket jag har rört till här inne så kan man säga som kärringen som klippte grisen. Det var mycket väsen för lite ull. Vill man ha en riktig redogörelse för hur det gick till med den här Marcusbo-modulen så kan man titta på min blogg. Där finns ett speciellt avsnitt om det. Ja, vad blir då nästa steg att hålla på med här efter Marcusbo? Jo, det är ju detaljering och vegetation på den här sektionen efter långväggen. Den nya Rosberga, småskolan, Vilvallen, Rappens. Och först några ord om vegetationen då. Banvallen ska jag förfina lite grann med lite luddigare vegetation så att säga. Och den sitter fast till skillnad mot landskapssektionerna här. De är urlyftbara. Men banvallen, den kan jag inte ta ner i verkstaden och hålla på med. Men det kan jag göra med de här sektionerna. Jag har ju rätt gott om utrymme här inne, men ändå är ju faktiskt utrymme en bristvara. Var ställer jag de här sektionerna, landskapssektionerna, när jag tar bort dem för att göra vegetation på banvallen? Ja, man kan ju faktiskt lyfta ur dem. Och så kan man placera dem, de är så lätta. Så man kan placera dem till exempel på kontaktledningsstolparna vid Morsyttans station. Några stycken får man undan där. Ett problem då med att jag ska göra banvallen här som sitter fast, det är det att jag har ju massor med grejer under här. Så jag måste dra fram och få undan så att jag inte strösslar ner alla antikviteterna här. När banvallen är färdig då kan jag ju ta sektionerna en och en dit till verkstaden i källaren. Och då kan man undra, vad börjar jag med? Börjar jag med de inre sektionerna eller börjar jag med de yttre? Det är de yttre man ser först, då skulle man kanske börja med dem. Å andra sidan gör jag dem klar och så ska jag hålla på och sträcka mig in och de andra, då är det risk att jag saboterar. Många svåra avgöranden här av våra modellbyggare får jag säga. Ja, ska jag bara syssla med vegetationen till att börja med? Ja, man kanske ska göra både och ändå. Och jag har inte varit konsekvent. Jag har ju till exempel då gjort vid småskolan har jag satt upp den här skolfotosituationen. Och vid Rappen så har jag satt upp det här när vi åker moped, jag och Leif Bolin. Vissa saker är ju nästan nödvändiga att göra innan vegetationen. Till exempel staketet som ska vara längst banan här. På den här bilden från Olle Hägg så ser vi hur vegetationen liksom äter sig in vid staketet. Och det är nästan omöjligt att få till det om jag gör vegetationen först och staketet sen. Men andra detaljer, det är ju bäst att spara till sist när all vegetation är klar. Vi har ju till exempel här vid affären ska det finnas en bensinpump. Och det ska finnas en affischtavla här
Och här planerar jag att göra en grej. Jag har ju på den här avdelningen har jag ju den här dikeskörningen när barnvakt Larsson är ute och åker bil. Men det var en dikeskörning här också, vill jag minnas. Och Sune Rysberg, om du ser det här nu, så vill jag höra lite grann. Visst var det du som pratade när Bergström hämtade sin hushållerska vid Morsyttans station och skulle åka hem, vad som hände när han åkte in här med bilen? De som såg senaste avsnittet av min blogg noterade att jag hade vissa besvär att applicera det statiska gräset här. Den här var alldeles för stor. Det blev för stora. Gräset spridde sig över för stora områden. Så därför skaffade jag den här då, från England. Betydligt mindre, ser ni. Den kommer man åt att göra mindre gräsplättar med. Jag har inte provat den än, men det ska bli intressant. Den här fick jag ju ett meddelande från posten då att man ville bli min tulloperatör. Och man förespeglade olika avgifter och grejer, men det hände ingenting. Efter ett par dagar så kom den här hem och det kostade inga extra alls. Det är en positiv överraskning. Nu till en helt annan sak. Helt mot min vilja får jag säga, fick jag en ny hemsideleverantör. Och så här ser startsidan ut på den nya hemsidan. Jag har ingen gästbok där ännu, kan man väl säga, att jobba på det. Men det finns ju vissa kontaktuppgifter om man vill nå mig. Överst till höger ser vi här, va? Nedanför där ser vi då direktlänkar till min blogg och till min YouTube-kanal. Och en sak som jag skulle vilja uppmärksamma så kallade nytillkomna tittare, men det är följande. Ibland så förekommer det att jag pratar om grejer här som jag förutsätter att folk har hängt med och känner till. Men har man inte gjort det, då kan man ju kanske ta lite illa upp där. Men då finns möjligheten att titta här. Då går ni in alltså på vänster menyn här. Och där finns det två avdelningar. Det står Lilla Norsyttan och Nya Rosberga med underrubriker. Och läser man igenom dem, då har man en bakgrundsbeskrivning till hela projektet här i stationshuset från start till nu. Ja, vad har jag då tänkt att hinna under 2023? Ja, det är svårt att säga. Jag har ju till exempel det här projektet med Bengt Söderqvist och de här svartvita filmerna som redigerar. Som är svårt och lite svårt att överblicka, tar en del tid. Jag säger som korporal Gifting i Orsa kompani. Jag lovar ingenting bestämt. Det är lugnat så. Det är ju lite rörigt här inne som sagt. Det här grammofonbarskåpet som står där borta då, det är ju helt instängt nu av bord med en massa tillbehör här. Men jag har ju en reservlösning förstås. Det här. Och jag skulle vilja avsluta då här, eller påbörja rättare sagt, nya året 2023 förstås. Med en skål i en gammal SJ-mugg här. Ja, det är dags att fylla på. Den kommer inte att räcka hela 2023, det tror jag inte. Som sagt var, jag vill önska alla ett bra 2023. Och jag säger som Tob säger i visan, krig och politik får vi hoppas att det blir bättre det här året. Och jag hoppas att ni fortsätter att hänga med på det här projektet. Ett gott nytt 2023. Hej! Mm.